Hej! Hoppas ni har ett fantastiskt påsklov. Välkomna tillbaka till Gamla Uppsala museum och Lovstudion. Jag är Amanda. Dagens gäst är mimer, eller i alla fall delar av honom. Extra roligt att du har lyckats ta dig hit idag, mimer. Vad kul att du är här. Tack, tack. Det är bara delar av dig som är här idag. Ja, jag är ju mest mitt huvud. Det är en lång historia, vi behöver inte ta det idag. Okej, det är helt okej. Men berätta mer om dig själv. Vem är du, mimer, egentligen? Jag är en jätte och jag har väldigt mycket kunskap. Jag kan allting. Så är det något som man vill lära sig, då kommer man till mig. Se där. Vad gör du då, nu när du kan allting? Nej, men jag sitter ju mest i min källa och väntar på att det ska komma någon. Guden, orden till exempel, kommer ofta till mig och frågar grejer. Vad spännande. Mm. Tack, extra tack för att du tog dig hit idag. Hej då. Nej, men tack. Wow. Vad mycket han kan, den där mimer. Nu ska vi snurra och se på vilken värld vi hamnar i idag. Nu hamnar vi på Alfheim. Spännande. Över till dig, Amanda. Tack, Amanda. Alfheim, vad är det för spännande ställe? Vi vet inte mycket om det, eller jag vet i alla fall inte mycket. Jag har kallat in en expert som ska berätta mer om det här spännande stället. Välkommen, Gunilla. Välkommen, Gunilla. Berätta mer om Alfheim. Ja, alltså vi vet ju inte så mycket. Det är därför jag vet inte vad jag ska säga riktigt. Det är ett ställe som vi knappt vet någonting om. Vi vet att det finns alver där och att en av dem faktiskt jobbar åt Frej. Mm. Okej, du vet inget mer? Kan du hitta på någonting mer? Ja, jo, vi vet någonting mer. Vi vet att de är otroligt duktiga hantverkare och allting skiner som solen runt omkring dem. Det är någonting åtminstone. Tack, Gunilla. Tillbaka till dig i studion, Amanda. Tack. Det var allt från oss idag. Ha det fint. Hej då.